Hej! Apotek Hjärtat här. Vi finns för att du ska kunna leva ett längre, friskare liv. Det är därför jag är här. För att lagom till det nya året hjälpa dig skaffa nya, hälsosammare vanor. Vi har utrustat den här digitala skärmen med rökdetektorer. Sen placerar vi den här där folk röker mycket. Och varje gång någon tänder en cigarett. Ja, du fattar. Ett nytt friskare år.